Välkomna till vår YouTube-kanal Akustik enligt Lennart. Mitt namn är Lennart Nilsson. Idag ska vi prata om varför startade jag Ellen Akustikmiljö och vad lärde jag mig där? Varför startade jag Ellen Akustikmiljö och vad lärde jag mig där? Ja, egentligen så startade ju Akustikmiljö redan 1974 som en enskild firma. Och gradvis så ökade då antalet jobb och även breddningen av olika problemsituationer. Till att börja med så var det ju då bara studiolokaler. Sen har det gradvis ökat och täcker väl idag in det mesta inom akustiken. Så småningom så blev ju verksamheten för stor för att ha en enskild firma. Så år 2001 så bildades det om då till ett aktiebolag istället. Så att idag har det varit aktiebolag alltså i 16 år. Det som jag då har lärt mig här, det är framför allt då en vidareutveckling av studioproblematiken, och utifrån studioproblematiken har det då gått vidare till skolakustik och förskoleakustik. Till att börja med så är det ju så att man traditionellt när man har satt in akustik, då har det begränsat sig till enbart ett akustiktak. Och i övrigt så har väggarna varit hårda och parallella. Det här ger inget bra ljud, framförallt att ha hårda parallella väggar. Det är helt av ondo om man vill ha en god akustik. Det ger ett hårt, obehagligt ljud med starka resonanser med hög maskeringseffekt. Det jag då lärde mig ifrån studiosidan var att man ska ha akustisk behandling på alla väggar. Både X, Y och Z-led. Alltså. Lågfrekvens är i och för sig då tillräckligt för att få en bra mätkurva, att ha absorption bara i taket. Men vill man ha det optimalt som i just det här rummet där jag nu står och pratar, vilket är vår egen studio eller kontrollrum. Här kan ni då själva se att vi har då diffusorer här och vi har diffusorer där och vi har absorbenter där framme. Liksom så. Det kommer att finnas ett YouTube-klipp bara på studioakustik också som ni har möjlighet att gå in och titta på. Men likväl, akustisk behandling kan ju då vara både absorption, reflektion och diffusion. Och har man kravet på sig att åstadkomma en god akustik, då måste man använda sig av alla de här tre olika egenskaperna för att få till det. Så att det är väl det som jag då har tagit med mig till andra områden. Framförallt förskola och skola har ju då gett sensationella resultat när man har använt sig av det som vi har lärt oss från studiosidan. Så idag har vi då både diffusion och reflektion och absorption. Och sätter det då på en placering som stämmer överens med ljudutbredningen från barnen på förskolan. Vad händer då? Jo, när man höjer taluppfattbarheten, då behöver inte barnen skrika längre för att göra sig hörda. Utan då blir barnen helt enkelt tysta och lugna. Så det är som trolleri när man kommer in på en förskola där man då har gjort de här akustiska åtgärderna. Personalen är jättelugn, man kan bedriva sin pedagogik, barnen är lugna, de bråkar inte, de sitter stilla och leker på golvet. Det är så att man inte tror att det är sant. Vi har studiebesök från hela Norden till de här förskolorna idag. Och det är någonting som man kan se i andra miljöer också, där man då förväntar sig att barnen ska
vara okontrollerade och stökiga och bråkiga. Så vi har ju gjort ett antal andra lokaler, även där barn då som normalt är betraktade som väldigt livliga, som har ADHD-syndrom eller som allmänt är lite bråkiga av sig, som man kan vara bland grabbar i åttonde, nionde klass eller så vidare. Så har vi då byggt akustiska miljöer där de är helt okontrollerade när de är utanför lokalen. Och när man väl kommer in i lokalen så sätter sig alla ner knäpp, tysta och bara lyssnar. Det finns inte minsta lilla tendens till bråk eller livlig verksamhet. Ett exempel på det här är Audiorama ute på Skeppsholmen till exempel, där vi har en hel del studiebesök då, för att få folk att häpna över vad god akustik kan medföra. Och det här kan man då ta till sig även i restaurangmiljö, där i dålig akustisk miljö blir att alla mer eller mindre blir lomhörda och bara sitter och skriker och ingen hör någonting. Eller en god akustisk miljö där man lugnt och stilla kan sitta och samtala och njuta av maten och allting. Så att vi har provat på det mesta. Så i den här verksamheten har vi då haft fördelen att komma in i alla olika akustiska miljöer och kunnat få uppleva hur påverkar god akustik beteendet. Det här är någonting som jag definitivt vill trycka på, är väldigt viktigt. Tack för att ni tittar på den här videon. Vi har fler videos som kan ge er lite nya tankar kring akustikfrågor. Kommentera gärna och glöm inte att prenumerera och trycka tumme upp om det var till någon nytta. På återseende.